Så då får jag börja med att säga välkomna. Tack så mycket. Ja, Robert Ringlén heter jag. Och kommunstyrelsens ordförande. Vi har kallat till denna presskonferens och vi har lite glädjande besked tycker vi. Kring hela det här projektet kring kommunhus och gymnasium. Och då tänkte jag inleda med lite bakgrund liksom. Och påminna folk, repetera lite varför bygger vi då en ny gymnasieskola? Jo, för det första är ju då skolverksamhet enligt skollagen en kommunal kärnverksamhet, ett kommunalt kärnuppdrag, även gymnasiet. Och då vill vi starta ett gymnasium dels för att erbjuda våra ungdomar, inte bara ungdomarna i Lomma utan ungdomarna i Skåne, ytterligare ett alternativ, ytterligare en valmöjlighet. Och vi tror oss ju kunna skapa en gymnasieskola som håller hög kvalitet. Vi har en lång tradition och har en väldigt välfungerande förskola och grundskola. Och vi tror att vi kommer kunna bidra med kvalitativa platser i regionen. Det innebär också, som jag har varit inne på tidigare, att vi köper ju platser av andra kommuner för knappt 140 miljoner om året. Och det är mycket pengar för Lomma kommun och för Lund också. Och här vill vi ha en lite större rådighet över de kostnaderna vi har för gymnasieverksamheten. Men vi vill också ha en större rådighet över kvaliteten. Så att vi kan känna oss trygga i att alla våra ungdomar i Lomma kommun har möjligheten att komma in på ett gymnasium som både eleven och vi bedömer håller hög kvalitet. Och vi ser ju också att Lomma i våra befolkningsprognoser, att Lomma fortsätter att växa just nu, så har det varit lite trögt några år. Men i våra planer är ju att Lomma kommun kommer att växa befolkningsmässigt. Och faktiskt är det så att hela sydvästra Skåne växer ju också befolkningsmässigt enligt planerna från de respektive kommunerna. Så att det är lite viktigt att vi tar ett ansvar för regionen och erbjuder platser till våra ungdomar. Och det var när vi väl liksom var inne på och tog ett beslut i fullmäktige om att etablera ett gymnasium, så blev det mer och mer klart för oss att det här är bästa platsen. Det som vi kanske lite slarvigt kallar kommunhuskvarteret. Och dessutom såg vi då ett behov av, och det har vi sett under 10-15 år minst, att vi behövde göra någonting åt kommunhuset. De äldre delarna har uppnått sin livslängd och övriga delar stod inför stora reinvesteringar, eller står inför, där stod får man väl säga. Och när vi då får möjligheten att kombinera bygget av både gymnasie och kommunhus, så det sammantaget gör att det här är väldigt god ekonomisk hushållning att köra de här två projekten samtidigt. Sen är det ju det här med kompetensförsörjning, det är ju en jätteuppgift som alla kommuner har framför sig, även stora delar, nästan alla företag. Och då gäller det att vara attraktiv och se till så att man skapar en ändamålsenlig arbetsmiljö och ser till så att man blir attraktiv och att medarbetarna kan samarbeta på ett effektivt sätt. Om jag säger några ord till om varför här, så är det förutom den att vi kan samköra de här investeringsprojekten samtidigt, både gymnasie och kommunhus, så är det ju så att det här skapar och gör ju också någonting för vad vi kallar vardagslumma. När man kommer från tågstoppet så skapar vi ett bättre stråk. Vi fyller de här ytan med någonting som vi tror är kvalitativt för alla de som passerar, men också generellt bor i Lomma kommun eller i Lomma tätort.
Det här är väldigt kollektivtrafiknära och det kommer att bidra till vardagslumma. Det kommer att bidra till att vi får bättre underlag för kaféer, restauranger och så vidare. Så det finns mycket positivt med det här projektet som jag har varit inne på många gånger. Och med det så lämnar jag över. Nej, Sandra, vill du säga några ord också om hur du ser på det? Tack. Sandra Pilemalm heter jag, ledamot i kommunstyrelsens arbetsutskott. En av de sakerna som jag har tyckt har varit väldigt, väldigt viktigt med det här, det är ju att det här blir ju en del av Fritt sök, som ju är en liberal frihetsreform från början, där alla barn i Skåne eller ungdomar i gymnasieåldern har möjlighet att söka gymnasium runt om i Skåne. Och där kan man ju då göra oavsett var man bor. Och det här kommer ju leda till att Lomma kommer ju garanterat bli populär, tror ju jag. Vi ser ju att våra ungdomar väljer ju i störst utsträckning de kommunala gymnasieskolorna, framförallt i Lund men också i Malmö. Och det finns ju en stor efterfrågan på de kommunala gymnasieskolorna, inte minst för att det är en garanti för att utbildningen har väldigt hög kvalitet. Så det är mycket viktigt framöver. Och det handlar ju också om att man har möjlighet till att göra de här gränsöverskridande samarbetena. Som blickar vi in i framtiden här nu, för det här är ju ingen skola som ska skapas bara för morgondagen, utan det är 20-30 år framåt. Och det vi kommer fortsätta i Skåne kunna ha ett fritt sök där man då kan söka ort oberoende var man själv är uppvuxen. Så det kommer bli väldigt bra för alla unga runt om här i vårt närområde. Ja, så det känns jätteroligt att få vara en del av detta här nu. Tack! Yes, anbudstilldelning och den processen vi har haft där. Vi skickade ut förfrågningsunderlaget i slutet på maj och sen fick vi in samtliga anbud i slutet på den sista augusti. Och vi hade totalt 8 stycken anbudslämnare, vilket är väldigt positivt. Många som har räknat på jobbet. Då den 1 september sen så öppnade vi samtliga anbud och då började vi med att boka in till presentationsrundan. Där då varje entreprenör skulle hålla en presentation för utvärderingsgruppen. Utvärderingsgruppen bestod av 3 stycken från Lomma kommun samt en jurist som då övervakade hela presentationsprocessen. På presentationen så kunde man få totalt 40 poäng och den viktfördelade sen med 30%, så att man kunde som mest få 12 poäng på presentationsdelen. Efter att samtliga anbudslämmare har hållit sin presentation så kollade vi då på vilket anbudspris man hade och då viktades det med 70%. Där kunde man också få då max 40 poäng på det som hade lägst anbud och sen procentuellt fördelat fick man då poäng utifrån hur många procent dyrare man var utifrån den lägsta anbudsgivaren. Det viktade sen med 70%, vilket innebär att den som kunde få mest poäng kunde få 28 poäng. Och sen räknar vi då ihop de poängen från presentationen och från anbuds, från priset. Och då landar vi då på att den entreprenören som fick mest poäng fick då 37,49. Och tar man det då i förhållande till vad maxpoängen kan vara så är det 40 poäng. Så jag var väldigt nära maxpoängen. Ja, nu har vi då, där är 10 dagar. För, alltså den 10 oktober, då har vi, då har man tid på sig att kunna överpröva beslutet av de entreprenörerna som då inte har fått någon tilldelning. Så innan vi kan skriva något kontrakt så måste vi vänta de här 10 dagarna. Och sen så kan vi då teckna ett kontrakt med den tilldelade entreprenören då som är NIMAB. Ja, mitt namn är Martin Andersson. Jag är vd för NIMAB Entreprenad, tilldelad entreprenör här. Vi är glada, stolta över att få tilldelning på detta projektet. Lite kort om oss på NIMAB. NIMAB är en medelstor entreprenör från Sjöbo.
Vi är 160 stycken anställda. Särskiljer oss lite från vissa av våra konkurrenter med att vi satsar på att ha egna yrkesarbetare. Och vi satsar framförallt på att platsgjuta alla våra stummar och ha god kompetens i det. Och då passar det ju utmärkt för det här projektet. Så på NIMAP så har vi ett 80-tal snickare, vi har 20 betongarbetare. Vi har dessutom 15 stycken murare, vilket också passar bra med tanke på fasaderna på det här projektet som vi har. Jag skulle också vilja nämna att det är kul att få bra betyg och en bra bedömning. Och vi ser det som ett kvitto på att vi har gjort en väldigt god leverans på Pilingsskolan tidigare för ett par år sedan här. Så att vi är inte nöjda i kommunen. Tack! Lovisa Liljeberg heter jag, är stadsarkitekt och huvudprojektledare för det här projektet. Ja, nu har vi en entreprenör att tilldela och det är en milstolpe i sig. Ett steg närmare ett förverkligande. Men vad händer då härnäst? Många av myndighetsbesluten är ju hanterade, bland annat så antogs ju detaljplanen av kommunfullmäktige här i förra veckan, i september. Bygglovet är sedan en tid tillbaka inlämnat och kommer att hanteras i miljö- och byggnadsnämnden i oktober. Vi är igång idag med att omlokalisera vår verksamhet. Samhällsbyggnadsförvaltningen har flyttat ut och de andra verksamheterna flyttar ut här successivt under det här kvartalet, kvartal 4. I början på nästa år, i kvartal 1, planerar vi att riva befintliga byggnader här på tomten. Och sen kommer vi då att påbörja byggnationen. Och exakt när vi påbörjar byggnationen, det beror på när myndighetsbesluten är lagakraftvunna helt enkelt. Och så har vi då en planerad inflyttning både i skolan och i kommunhuset 2027.